Hej allihopa och välkomna till denna video. Idag så spelar jag lite Ground Online. Jag vet inte faktiskt vad vi ska göra. Jag kanske kan visa hur man kan bli en mus eller något sånt. Ja, vi testar det. Vänta, jag ska bara sätta på alla ljud. Jag orkar inte med musik. Nu ska jag börja. Först en här. G. Ingenting. Nej. Hejdå. Hej. Sånt igen. Sen här igen. Sen där igen. Sen igen. Igen. Det fungerar inte om vi bara pussar. Igen, snälla kom igen. Nej, det fungerar inte. Så. Som ni ser, om man kommer hit, man går till den här häxan. Man kommer få en bok och man kommer förvandlas då till en råtta som jag ska visa er just. Var råtta, rätt. Där. F. Ja, men nu ska jag visa någonting annat, någonting coolare. Kanske någonting bättre. Jag ska bara ta lite att äta så vi kan gå snabbare. Men, Sprite. Nej. Nej. Jag rekommenderar dig att spela detta spel, för det är väldigt bra. Men det är väldigt svårt att få pengar från början. Men jag har ett trick utan att ni behöver ens betala pengar till att köpa ett hus. Och det är vad heter det? Gå identifiera dig. Ni logga in. Kolla. Och den här. Står identifiera. Jag har identifierat mig. Och efter man är ute så kommer man kunna komma till. Eller man kommer kunna få ett gratis hus. Och det är jättebra. Och tjäna pengar. Det är det här. Jag brukar tjäna pengar. Så det ska vi komma mot mig. Det är väl dumt. Men min mus har blivit förstörd. Så jag måste köpa en ny. Så jag får vänta typ en vecka eller två. Så får min nya mus. Så jag kan spela bättre. Spel till exempel Roblox, Mission Against Terror, Counter-Strike 1.6. Sådana här spel. Och jag kanske ska visa er, för er som inte vet hur man kommer hit, bara hoppar in hit. Jag kanske ska visa hemliga platser. Ja, då gör vi det. Det är väl bra. Okej, min första hemliga ställe är, eller en hemlig plats är här borta. Gå in hit. Gå in hit. Och så ser ni en spricka här. Här borta. Det ska bara gå in här. Rat. Bomb. Tom. Nej, jag har inga bomber. Och gå och skaffa lite. Jag rekommenderar er också att joina min guild.
Naruto Uzumaki Clan. Eller inte joina men adda mig. Och det är Edison.ai. NLI. Okej, vänta. Och just det, jag har ett grej att visa er allihopa. Ett supercool grej. Nu går hit. För er som har spelat bra online redan, då var det så här. Kolla, man kommer hit. Går upp hit. Det här är ett kungarike. Går hit. Svänger höger. Går rakt. Men för er som vill ha lantern, ni måste ha lantern som är uppgraderad på level 2. För att kunna skjuta eld med den här. För att komma in hit. Kolla. Kolla. Det där stället öppnas. Okej, det där var weird. Okej, som ni ser har den öppnat alla skattkistor. Men jag ska berätta också hur man öppnar den här skattkistan. Den behövde jag en nyckel för. Kolla. Man behöver bli en råtta för att komma in hit. Och så kommer man ner hit. Och sen är man här. Men det ska finnas en kung som sover här borta. Här. Ja, för annars om ni försöker gå ta den just nu. Kolla, ni kan se här. You're not supposed to be in here. Gods. Fattar ni? Det är man inte ska, gå. Man ska bara gå när man går, när kungen. Men nu går vi tillbaka till hur man får en nyckel. Jag ber snälla, likea, kommentera och prenumerera. Oj, vad gör jag? Så. Jag ska bara gå in här. Om ni likar, om jag får 5 likes på den här videon, alltså bara 5 likes, då jag kommer göra en video man får flippers så att man kan simma under. Men om jag får 20 likes, då kommer jag visa hur man får beer morph. Kolla, man ska försöka godta den där nyckeln som ska finnas där på den där bänken. Och det här är, jag ska visa hur. Oj, det där var fel. Man ska gå igenom så här. Så. Åh nej. Ska vi gå så? Nej. Jag kommer aldrig så. Oj. Det där är väldigt svårt. Oh my god. Oh my god. OMG. Men hur? Men hur fan? Men ja, som ni bara vet, då man går in hit, man kommer in hit. Sen då blir man klar. Sen kan man den där stora kistan. Men allihopa, det här var allt för idag. Glöm inte att likea och subscribe och prenumerera. Och snälla lämna en like och kom ihåg 5 likes. Och jag visar hur man får flippers. Hej då!